William Lindblom. Där är vi igång och jag hann ju precis dra laget samtidigt som det blev ett skott i mål på en gång! Vilket mål! Vad är det som händer direkt på avspark? Det är ju bland det galnaste man har sett faktiskt. Direkt på avspark så drar han den där rätt i bugaven. Ja, så här gick det alltså till när Kalmars Daniel Mendes något turligt sänkte det tidigare rekordet med 2 sekunder och skrev in sig i den allsvenska historieboken. Marcus Holgersson blev lite för stressad när Mendes kom rusande. Rygglobben ställde Per Hansson. Och det mest anmärkningsvärda med situationen var kanske att Kalmar inte ens hade avsparken. Inmarsch på Örjans vall när Djurgården gästade Halmstad i den andra omgången. Men det skulle komma att bli en tung afton för Stockholmslaget. Och det började redan efter 15 sekunder. Försvaret fick inte bort bollen och Padembo Turay stod fullständigt felplacerad. Japreko sköt enkelt 1-0 för Halmstad och publiken hade ju knappt hunnit sätta sig. Djurgården spelade utan fantasi. Strax innan, här kommer hörnan, Abrahamsson kommer ut, tappar den och då är det mål! Då är det mål och Djurgic har kvitterat. Han är en målskytt av rang, han har visat det i Helsingborg, han visat det i Malmö FF. I himmelsblått och där Elfsborg, gästerna från Borås, spelar från höger till vänster i bild. Den här segern den 5 juli, det avslutade en 8 matcher lång segersvit och här kommer Christiansen för 1-0 för Malmö. De gjorde mål efter 23 sekunder i torsdags. De gör mål efter 24, 25, 26 någonting idag. Vilken drömstart för Malmö. Vad händer? Kommer signalen från domare Andreas Ekberg. Kirpic kommer inte upp på den här bollen. Här ute Nisse Johansson. Nyholm lyfter in och det är farligt direkt. Blomberg där. Och får han den i mål? Ja, det får han. Blomberg ger AIK redningen direkt i första matchminuten. Vilken start för gästerna. Johan Blomberg som kommer in i startelvan blir målskytt direkt. Christiansen debuterade i cupmatch februari 16 på Malmö IP mot Sirius. Brorsson, nya direktiv, slutkvarten. Hörnan i mål, han står ju där! Han står ju där och vickar in den där på mållinjen. Anders Christiansen och det 4-0. Ja, men absolut, det är klart att man vill det. Samtidigt så tror jag man lider lite grann att AIK spelar med 3 centrala mittfältare, Djurgården bara med 2. När man ska etablera ett spel högt upp i planen så är det svårt när man är numerärt undertalad. Det måste vara något extraordinärt. Som jag var inne på, kanterna tycker jag har... Titta, Goitom. Ja, det är 2-0! Tarik El-Younoussi snappar upp bollen efter att Jonas Olsson försökt nicka bort. Hittar Goitom och så löper han sig fri och avslutar. Och vi är igång i VM-kvalet. Och det kan vi ju redan nu skriva under på. Då. Här kommer Albin Ekdal, tar hjälp av Johan Elmander. Ekdal fortsätter framåt här mot Zlatan Ibrahimovic. Kan han ta sig fram och komma in i straffområdet också? Jajamensan, Zlatan avslutar i mål! Efter bara 27 sekunder, Sverige får en drömstart! Och vilken inledning, vilken inledning! Se här ja, ett ypperligt tillfälle direkt och oj, det där tog inte många sekunder. 17-18 sekunder så har vi nu kan man omställa nu. Kommer första inlägget i straffområdet och nicken i mål. Det tar 20 sekunder innan Gävle tar ledningen med 1-0. Dennis Hümet nickar in 1-0 målet. En match som alltså ingår i grupp 6 där Brommapojkarna i helgen vann mot Helsingborg och ikväll så var det Degerfors som vann mot Djurgården.
Och första målet inprickat redan efter en halv minut efter försvarslarv. Och Spettim Hassani. Men det är nog alldeles för sent. Och här kommer Badje och Kadewere. Han är tre målskytt i matchen. Tino Kadewere. Ja, det där hoppet släcktes ju snabbt. Oj, vad snabbt det gick. Han hinner inte styra den vart han, dit han vill. Han vill säkert styra den såklart ut i hörnan och sånt, som inte får den returen. Kingsley Safo tvekar inte utan trycker ner den i mattan. Moses Ogbo till vänster. Och han har också fått bollen för ett andra. Har ni sett? Han gör två mål i loppet av en minut och 20 sekunder. Kingsley Safo, vilken debut i den högsta serien. Mot Lindegård. Och han gör det. Han smeker in kvitteringen som betyder 1-1. Falla, sen nästa gång kanske han passar. Titta, här kommer ett snabb uppställning på nytt. Det är Amin fram till Carlos Strandberg. Strandberg gör mål! Titta hur han vrider tillbaks den! Passningen är för Rogic. Rogic, och där är det 3-0! Carlos Strandberg! Han är ju superhet, stekhet. Och Rogic är involverad. Och Örebro, vad händer de? Redin på väg igenom, Merapti skjuter i mål! Karim Merapti i 1-0 Djurgården. Radetinas för Djurgården, ska man utöka kort efter målet. Här kommer Merapti igen, Karim Merapti 2-0! Vilka lyckominuter för Djurgården! Och... på gamla Ullevi igen, 22-23 grader varmt. Och solen tittar också fram emellan varven. Och Sobra Lense får möjlighet direkt! Och har ni sett? Vilken start på matchen! Sobra Lense! Vad tog det? 11 sekunder! Göteborg har haft problem att göra mål. Man har haft problem. Carlsen släpper den i djupled. Här kommer Nilsson fram och bollen spelas in och det är 1-0! Det tog bara ett par sekunder. 38 stycken sekunder och Ängelholm leder matchen. Norden Gerzic till Broberg. Och 1-0 för Örebro! En drömstart! Och Martin Broberg fortsätter att få utdelning. Asper. Ja, det är bra försök och bollen drar i stolpen och målet. Överraskande skott från Mattias Asper på 1-0 AIK. Här kommer en ny möjlighet. Tete Bangura, 2-0! Har ni sett? AIK får ju maximal utdelning inom loppet av en minut. Tete Bangura gör sitt första mål. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more.